Hej och välkommen till Embrace. Jag heter Ulf Odenblad. Och den här instruktionsfilmen vänder sig till dig som är patient som är nyopererad eller nyskadad på din axel eller arm och har fått en shoulder fix, även kallat axellås. Den här syftar till att hålla din arm och axel i ett bekvämt, stabilt läge. Både stående, gående, sittande och faktiskt även liggande. Det gör den väldigt bra. Och den är också tänkt att komma i och ur på ett förhållandevis enkelt sätt för både hygien och rörelseträning och i de fall man får och behöver ta den av sig. Så att jag kommer gå igenom hur man gör det på ett förhållandevis enkelt sätt. Eh, att ta den av sig och på sig i stående kontra sittande är i princip samma sak. Lite mer utmanande att göra det sittande beroende på om jag har en, en rygg på en soffa eller en säng. eller någonting sånt Så man kanske får pilla lite grann mer med, med själva båldelen. Men i grund och botten är det, gör man på samma sätt. Så eh, jag ska visa det på det här sättet nu. Och då gör vi som så att vi börjar med att öppna upp handlingsmanschetten. Fäller ner armen försiktigt. Jag öppnar upp överarmslåset. Jag kan släppa upp den helt, men jag spar gärna den lätt ytterkant. Så att vi har ett litet luftutrymme här. För det kommer också göra det lite lättare att få en på sig sen. Jag har ett snabbspänne som ni känner till, den tar jag av. Och vi har knäppet normalt sett mot den friska sidan ifrån till bröstdelen. Då. Där sitter kardborren. Jag öppnar upp den. Jag gör inga utåtroterande rörelser eller abducerande rörelser. Utan jag drar den här försiktigt ner över armen. Och här har jag kommit ur. Eh, när jag ska ta den på mig sen så gör jag då motsatt... Eh, motsatta rörelser. Jag tar in handen upp igenom överarmslåset. Och här är det ganska praktiskt som jag sa att den är låst redan. För då får jag den på plats direkt. Jag hämtar upp båldelen. Kan vara lite trixigt. Men med lite träning så brukar det funka bra. Jag lägger den mot kroppen här och här kan jag försiktigt föra upp den sidan som, som är skadad normalt sett utan att göra några utåtrörelser. Men jag kan hålla den där, det brukar gå bra. Och då är det lätt att spänna båldelen med den friska sidan så att jag har båldelen liggande an bra. Här går jag efter och släpper på överarmsdelen. Tajtar upp den. Den här ska sitta ganska högt upp, nära kantbandet. Om den inte gör det då är det lätt att det nyper lite i armvecket. Så att se till att den här sitter högt upp. Och är du osäker om det, pratar med din klinik så får de hjälpa till med det. Jag för upp handen lite fint här, genom med hjälp av den friska handen. Och knäpper handmanschetten. Ska sitta ganska bekvämt och bra här. Och sen en, en nyckeldel i det här är faktiskt axelremmen. Som jag hämtar upp. Knäpper snabblåset. Och jag vill att denna axelremmen ska vara ganska spänd, annars blir handen hängande i manschetten. Det är okej, okay, men det är väsentligt bekvämare om jag tajtar till axelremmen för då lyfter jag också och får ett bättre stöd under handleden. Den här axelremmen vill jag också ska sitta ganska bekvämt ut mot axeln. Den ska inte ligga upp över nacken. Vi har en, en axelrem som man också kan flytta den lite grann. Men det här är en bra position, Så blir väsentligt mer bekväm. Jag hoppas att den här instruktionsfilmen har gett dig en liten inblick hur man bäst gör när man tar den av sig och på sig. Har du problem, frågor, synpunkter, vänd dig till din behandlande klinik så får du hjälp där. Ha det bra, hej!